Ich hoffe, mein Lerche gut drin. Das Gebirge ist aquariert, Aquarium, ab Glas von circa 160 Liter. Fröslolämpliche Mot beskriv, hur du kom fram till dessa mot och rita en skiss av akvariet med måtten angivna. Hur mycket glas behöver du? Kan du ändra måtten på ditt akvarium så att volymen är densamma men det går åt mindre glas? Det var nationellt provisor där. Ja, 160 först. Akvarie. Kan vara 16, 10. Har vi 8, 2, 5, 2. Okej. Och här är det 4, 2. Och sen är det 2 och 2. Okej, så finns det möjlighet att du har 16 gånger 5 gånger 2. Det är också 8 gånger 5 gånger 4. En annan möjlighet. Finns det mer? 8, nej. 10 gånger 10 gånger 8 gånger 2. En annan möjlighet också. Finns det mer? Vad blir det om det gånger 4 där? Det blir 8, nej. Ja, 10 gånger 4 gånger 4. Det kan vara. Och det är vårt ande då. Beskriv hur du kom fram till dessa mått och rita en skiss av akvariet med måtten angivna. Ja, ni får väl göra det själv. Det skulle se ut så här. Om det här är 16, 5 och sen jättekort där. Lite kanske. Så här är det 16, 5 och sen 2. Men här är det 8. Lite högre så. Okej. Och ni får göra de resten. Hur mycket glas behöver du? Så har vi. Vi kallar den här för ettan, tvåan, trean, fyran. Så i B. Ska vi ta den annan. Så för glas 1 ser vi. Så har vi 2. Multiplicerar med 16. Gånger 5. Därmed 2 multiplicerar med 16 gånger 2. Därmed 2 multiplicerar med 5 gånger 2. Och då tar vi 160. Därmed 16 gånger 4, 64. Därmed 20. Så 224, 244. Kvadrat. Vad blir det nu då? Decimeter är det här nu då. Decimeter. Kvadratdecimeter, inte centimeter. Därför det var liter. Så. G2. Så har vi 2 multiplicerar med. Det är jättebra om ni kan göra så stor så här. 2 multiplicerar med 6, 8 multiplicerar med 5. Därmed 8 multiplicerar med 4. Därmed 5 multiplicerar med 4. Så har vi 2 multiplicerar med 40. Därmed 32. Därmed 20. Så det är 60 plus 32. 92, 184 kubik, nej, inte kubik, vad säger jag, det är en kvadrat. Okej, och sen G3, så har vi 2 multiplicerar med 10 multiplicerar med 8,
Adara med 10 multiplicerat med 2. Adara med 8 multiplicerat med 2. Så 2 multiplicerat med 80. Adara med 20. Adara med 60. 16. Då blir det 116 multiplicerat med 2. 132. Kvadratdecimeter. G4. Så har vi 2 multiplicerat med 10 multiplicerat med 4. Adara med 10 multiplicerat med 4. Adara med 4 multiplicerat med 4. Så har vi 2 multiplicerat med. Den här blir 40. Adara med 40. Adara med 16. Mm. Då har vi 2 multiplicerat med 96. Kvadratdecimeter. Då har vi 180 plus 12. 192. Kvadratdecimeter. Så ni har sett, så ni har fått 4 förslag nu då. I C, frågan där. Det är därför jag har en grön där. I C. Kan du ändra måtten på ditt akvarium så att volymen är densamma? Men det går åt mindre glas. Som ni ser här. Är att jag kan. Ja, jag kan ändra. Jag har tagit 4 möjligheter. Men kan man göra den till en kub till exempel. Alltså exakt lika. Allihopa. Så. Så då har volym på en kub är. 160. Kubikdecimeter. Och det är också samma sak som A upphöjd till 3. 160 kubikdecimeter. Så man trädjer ut den ur det. Så A är lika med 100. Trädjer ut den ur av 160. Och sen vi har decimeter där. Så om en sida är tredje ruten ur 160, så får vi arean är det glas 5, säger vi då. Så har vi 6 sidor är det, multiplicerar med tredje ruten ur 160 i kvadrat betyder det. Så har vi 6 multiplicerat med tredje ruten ur 160. Jag ska bara sätta in den i parentes. Därför att jag måste sätta in kvadrat där. Ja, jag glömde kvadrat där. Och det skulle jag få 100, cirka 177, 176,8 kvadratdecimeter då. Och det är det närmaste som jag kan. Men kanske det är svårare att göra. Därför vill man ha heltal mått då. Den här 160 är ungefär tredje ruten ur 160. Tredje ruten ur 160 är ungefär 5,43. Det är lite svårt, det är inte exakt. Så, ja, jag vet inte. Men det, frågan är ja. Du kan minska den till 176,8. Men jag skulle vara nöjd redan med G2, den här. Måtten. 8 gånger 5 gånger 4. Det är inte så långt ifrån varandra. 184. Och den andra är 176,8. Men det är lite svårare att göra. Och det är inte så fint heller. Om man ser så.